Västerbotten, centrala Vilhelmina 11 mars. När ägaren är borta skäls denna snöskoter, en Arctic Cat med tillhörande släpvagn, och försvinner sedan utan att någon sett något. Man ser ju spåren efter släpvagnen fortfarande här. Man hade handdrag ut vagnen och kopplat på någon bil och drag iväg. Vad är känslan då? Ja, det blir som en tomhet. Vart är mänskligheten på väg? Men det kan inte låta bli andras grejer. Det känns ju bedrövligt. I nuläget är över 800 svenska terrängfordon efterlysta. Men det skiljer en del mellan länen. Dalarna toppar ligan med 146 stulna fordon före Norrbotten. Och frågan som man ställer sig är, vart tar de vägen? I många fall så försvinner de utomlands. Och vi har även självklart också ligor som opererar i Sverige som plockar ner och använder dem som reservdelar eller rent av gör ID-byten på dem så att man kan fortsätta använda dem. Det här är en ganska vanlig syn från en inlandskommun. Snöskotrar som står på gårdar eller till och med på en olåst släpvagn. Och blir fordonet stulet är det liten chans att brottet klaras upp. Enligt siffror från Brottsförebyggande rådet så var det under 2014 bara 14% av fallen som ledde till att någon dömdes för stölderna. Jag tycker att människor som använder den här typen av fordon i allmänhet ska vara lite mer försiktig. Bara för att man bor i inlandet eller i småbyar så ska man inte naivt tro att man inte blir utsatt för brott. Visst är det så. Det är inte många som låser in sina grejer här. Man är van att kunna ha dem i fred. Men känner du att det får effekter ändå? När någonting blir stulet, då börjar folk dra åt sig öronen lite grann och fundera. Ja, kanske ska jag ändå låsa och så vidare. Ja, absolut blir det lite så. Man börjar ju tänka till en gång extra. Tror du att den kommer att komma tillbaka? Tveksamt.